I think this is it. Lucent beam. Yeah.
Come on. Thank you.
Dags för manabesten. Here we go. Vi får se om jag har lärt mig mönstret här nu då. Flyger han fram. Så kommer han vända där framme. Jag tror att det är nu vi måste använda våra tunnor. Jag vet inte om det här är för tidigt. Vi testar. Kom igen. Okej, vi klarar första attacken. Hur länge räcker de här? Kom igen, kom igen, kom igen. Ja. Räcker de tills vi attackerar kanske? Där kommer han. Så nu kommer han åka ner. Det är nu vi måste ladda manasvärdet. Hur gör vi det? Okej, så vi måste attackera för att tunnan ska sluta vara aktiverad. Dryad. Manasvärdet.
Dryad. Manasvärdet. Kom igen, kom igen, kom igen. Var det för sent? Vi gör inte tillräckligt med skada. Jag måste ladda upp svärdet. Okej, okay, sidoattack. Och nu kommer han vända om. Nu kör vi Lucid Barrier. Om vi hinner. Vad kostar den egentligen? Vi kan köra en till. Hinner vi? Okej, det kommer då. Jag har fortfarande manasvärdet. Jag vet inte hur länge den räcker. Vi provar att ladda den igen. Alltså, vi gör ju inte mycket skada, alltså. Nej, jag har inte riktigt kläm på det. Jag chansar på att manasvärdet räcker. Det är fortfarande grönt. Kom igen, 3, 4, 5, 6. Nej!
Manasvärdet är borta. Vi kommer inte hinna ladda upp det, eller gör vi det? Nej. Kom igen. Vi provar igen. Vi provar så här då. Yes! Där har vi det. En till. Några små träffar. Vi måste hila Popoy. Vi har inget bra att hila med. Vi tar... magi. Vi healar alla. Kom igen, kom igen, kom igen. Undrar om vi ska chargea manasvärdet nu redan. Vi gör det efter nästa attack. Eller innan nästa attack. Mana Magic. Vi tar den här smällan. En, två, tre, fyra. 5-5-5-5-5. Yes. Kom igen, 1-1-1. Yes, yes, yes. Passa på hela. Räcker med att hila. Popoy.
Mm. Två nötter kvar. Två cup of wishes. Elva magi kvar, okej. Kör vi svärdet. Hur mycket magi? Ja, vi har 31 magi kvar där. Bra. Kom igen nu. Tre, fyra, fem, sex, sex, sex. Nej. Det är lite skada i alla fall. Gilla alla. Fyra magi kvar. Kan lika gärna använda en. Bollnöt. En, två, nej, en, två, tre, vi kör på fyra. Måste upp till ett, eller vi kör på två. Yes, två räcker. Ett, två. Yes. Heal. Svettigt.
Lucid Barrier. Svärdet. Ett, två, tre, fyra, fem, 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 fem. Ja. Ouch. Kom igen, ladda svärdet. Ladda, ladda, ladda. Två. Igen. Svärdet. Ladda, ladda, ladda. Ett. Två. Tre. Vi kör på fyra. Ladda, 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 ladda. Två, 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 två. Två, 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 två. Yes. Och en etta. Aj, för sent. Vi har gott om magi kvar. Kom igen, kom igen. Svärdet. Fyra. Yes. Kom igen, ladda svärdet. Ladda, ladda, ladda. Vi behöver ingen heal. Jo. Hinner vi detta? Kom igen, trolla, trolla, trolla.
Det är lugnt. Svärdet. Men ett, två, tre, fyra, fem, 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 fem. Här kör vi. Yes! Secret of Mana. Ja, det här spelet levde upp till förväntningarna i alla fall.
Det var lite trögstartat, men när man väl kommer in i det så är det riktigt bra. Ja, Hivan, jag har två alternativ som jag väger mellan. Jag kan visa dem. Jag hittar inte det ena utav dem, men jag vet inte hur bra. Nej, det syns nog inte så jäkla bra förresten. Ja, ja, hur som helst, det är Tales of Phantasia, eller Tales of Phantasia. Jag tror bara att det släpptes i Japan, så att det finns ingen officiell, inget officiellt utsläppt spel på engelska. Det finns väl någon remake på det kanske, tror jag. Till PlayStation eller något sånt. Men hur som helst, det här är en fan-översättning utav spelet. Till engelska då. Så Tales of Phantasia eller Secret of Mana 2. Jag har en engelsk översättning av Secret of Mana 2 också, så att eventuellt ska spela det. Men Tales of Phantasia har jag hört det är väldigt bra, så att jag kanske spelar det emellan. Jag spelade ju igenom Jag spelade igenom Star Ocean innan detta. Och Tales of Phantasia är väl lite grann samma stil som Star Ocean, tror jag. Jag tror det är makaroner. Jag behöver en liten paus från Secret of Mana. Så jag tror jag satsar på Tales of Phantasia. Svärdet är tillbaka där, ja. Drar vi på poj. Jag vet faktiskt inte, Ivan.
Det här ska vi ta en bild på innan den försvinner. Jag har spelat Secret of Evermore en gång i tiden, men det var väldigt länge sedan. Jag kommer inte ihåg om jag spelade igenom hela. Men det får jag väl eventuellt spela igenom någon gång igen. Men det ligger längre ner i listan. Ska vi se.